Hej, jag heter Peter Eriksson, språkrör för Miljöpartiet. Jag tycker du ska ta chansen att rösta den här gången i valet i Västra Götaland. Därför att det handlar både om sjukvården, som är en av våra allra viktigaste frågor att se till att ha en fungerande sjukvård, och kollektivtrafiken. Och när det gäller framtidssatsningar på en bra fungerande kollektivtrafik mellan Borås och Göteborg, så gäller det att använda den här chansen att rösta nu. Om du säger ifrån så kommer det att märkas även i Stockholm för alla de som vill ha en modern, framtidsinriktad, snabb järnväg mellan Göteborg och Borås.